väska så tung ända sen jag var ung. Med BH, trosor och sybehör, och dessutom är jag chaufför. Jag res Sverige runt med vårt prima och strunt. Jag sålt överallt, flossat när det var kallt. När graderna visat sig var 35, så har jag i regel åkt hem. Attaché i yrket som jag har, Nazaré sa folket när jag var. En gammal väska genom vår länge stad, solen den sken och jag var glad. Men en polis kom fram till mig bak en knut och tala om att en BH stack ut. Ni får ej gå kring med sådan grej, som i regel bärs ut av tjej. Risken i detta yrke är som ni hör, så stor att man ordningsmakten stör. Men åren de går och man resande är, man trampar och står i affär här och där. Man halkar och krockar i is och dis, man morsar på varje polis. På kvällarna sitter man kanske och svär för en misslyckad dag med en sumpad affär, och tröstar sig med vira smörost och sill och kanske en Skåne därtill. Attaché i yrke som jag har, kanske det är lyckligt för en var. Att se tillbaks på tider som svunnit har, glömma allt det som tråkigt var. Glädjas åt allt det vackra som man har sett, krogar så sköna och flickor som lätt. Därför tror jag nog att det är bäst att vi alla stannar vid vår läst. Fortsätta vara handelsdrömmattaché, vår nutidsmoderne Nazaré.